Om du tycker det där är något, vänta tills du får se min kusin, Lady Edwina. Se, vad var det jag sa? Farbror Randor, faster Malena, vad fint att träffa er igen. Välkommen Edwina, bra att du är tillbaka på Eternia. Ja, jag skulle ha kommit tidigare, men alla bjudningar jag måste gå på, det gör att jag inte kommer loss. Du kommer väl ihåg Adam? Är det här verkligen lilla Adam? Men titta så du har växt. Jag svär, om vi inte varit kusiner så. Edwina, och det här är Orko, vår trollkar här på slottet. Hejsan. Och vår man at arms, Duncan, och hans dotter, kapten Tila. God dag på er. Ja, jag skulle gärna prata med tjänarna, men nej, jag är verkligen för trött. Tjänarna, vad men? Vill du vara snäll och visa mig till mitt rum, Adam? Ja, visst. God middag, ers majestäter. Men at arms och ti. Tila var det. Hon må vara kungens släkting, men jag har aldrig mött en mer näbbig, mer arrogant. Sötare, ljuvligare, skönare. Och sluta, Orko, det kan du inte mena. Det menar jag visst. Jag tycker hon är vacker. Ja? God dag, Lady Edwina. Tog med den här som en välkomstpresent. Vilken ljuvlig liten sak. Jag är ledsen, men tyvärr tog jag inte med någonting passande att ha den till. Tack ändå, Orko. Jag heter Orko. Orko. Kvacks! Du, ta det lugnt va, lilla pysen. Om jag inte var en liten ingen alls, kunde hon få en fin gåva. Då skulle hon gilla mig. Man kan inte köpa en vän, ingen riktig i alla fall. Nej, var dig själv du, pysen. Det är mycket som är bra med dig. Hejsan allihop. Du vet inte, Edwina, men du är nära en verklig hjälte. Vadå hjälte? Jaså? Ja, för länge sedan räddade Orko mitt liv. Det hände i de stora stormarnas tid, när jag var liten pojk. Cringer och jag var ute och lekte och hade gått långt bort från slottet. Plötsligt bröt stormen lös och vi hade gått vilse i kärrträsken. Adam, jag är rädd! Det är ingen fara, Cringer. Det ordnar sig. Men vi var inte ensamma i träsket den dagen. Hej! Var är jag? Det här är inte trolla. På något sätt hade stormarnas otroliga styrka öppnat en tillfällig dörr som sköt Orko ut ur hans värld och satte i land honom i vår. Hjälp! Hjälp! De har problem. Håll ut bara, jag räddar dig. Magiska medaljong, hör mig nu. Att hjälpa de här två kan bara du. Ännu väl gjort jobb av Orko den store. Och för att han varit så modig adopterade vi Orko och gjorde honom till medlem av kungliga hovet. Och så blev min lille vän en riktig hjälte.
Var din medaljong verkligen magisk? Ja visst, min medaljong kunde trolla fram precis vad som helst. Jag synd att du inte har kvar den då. Orko! Inte likt Orko missa frukosten. Han har nog inte varit här i natt. Se, han har inte sovit i sin säng. Och igår pratade han om medaljongen han förlorade i kärträsket. Du tror väl inte att han har... Jag är rädd för det. Vi måste hitta honom innan han kommer dit. Magiska medaljongen, så kan Elvina få en fin present. Jag kommer ihåg att den var här någonstans. Vem där? Beastman! Kom genast hit, din ludna väst. Behöver snart dina special talanger. Har du urtidsdrycken? Ja, herre. Med denna magiska bryt kan jag få tillbaka alla förhistoriska monster som dog här i träsket. Ska ha de här monstren för att erövra Eternia slottet. Slottet? Åh nej, jag måste varna dem. Vem där? Det är kungens när, Orko. Jag tar honom, mörkrets makter. Sänd vingar dit och hämta narren tillbaka hit! Så så! Har fått en liten gäst! Din tjurskalle! Det här klarar du aldrig! He-Man stoppar dig! Åh, jaså? Visa den lilla råttan vad vi har planerat för He-Man, Evelyn! Nu se vad som kommer nu! Beastman, använd din sinneskraft och tämj och befall varelsen! From som ett lamm! Bra, nu ska vi ta slottet! Bra att Adam inte ville följa med oss. Jag vet att han bara menar väl, men hans pladder skulle bara hindra oss. Ja, och kontaktar han He-Man åt oss så gör han större nytta. Vid Grayskulls styrka! Ja! En Wind Raider. Jag hörde din tok. Vi ger våra kungliga vänner en välkomsthälsning. Se upp! Se katt! Teela Man-at-Arms har problem. Vi är träffade. Nej, de kommer krascha. Mm.
Tila! Duncan! Här uppe, He-Man! Så, när jag såg ni hade problem flög jag för att hjälpa. Vilken tur att du var där, Stratos. Ja, och jag vill bara veta var monstren kommer ifrån. Vet inte, men jag kan slå vad om att Skeletor har med det här att göra. Rätt hitok! Skeletor! Släpp Orko fri, annars... Den bråkige trollianen ska du absolut inte oroa dig för här. Se! En drakadon! En hungrig drakadon! Och nu ska han få äta lunch på slottet! Inte om vi stoppar dig! Ledsen, Hime, men du var inte inbjuden! Iväg! Här kommer den andra! Fånga mig om du kan, ditt flygfe! Där kommer han att få sitta ett bra tag. Tack, Stratos. Vi måste tillbaks till de andra. Stratos, kan du flyga Tila och Man-at-Arms tillbaka till slottet? Visst, inga problem. Bra, vi måste hinna ifatt Skeletor och hans monster. Och de har ett allt för stort försprång. Edwina? Farbror Randor. Har du varit här hela tiden, min tös? Din faster och jag har saknat dig. Förlåt mig, farbror, men här finns så mycket vackert. Bara pråligt skräp. Kom, du ska få se något riktigt fint. Ja, ja, om du vill så. Vad är det som händer? En drakadon. De är utdöda sedan länge. God afton, kung Randor. Om du inte vill att mitt husdjur ska krossa slottet... Får du kapitulera nu genast? Min kära, för att skydda dig och kungariket måste jag det. Är det bra med dig, Orko? Ja, jag tror det. Det är monstret Skeletor. Han ska få för det här. Åh, men varför gör ingen något för vi ska komma ut härifrån? Du där, Gorpo eller Borko. Var inte du trollkarl eller något sånt där? Ja, jag är bättre på kaniner och dukar än fängelsegallet. Strunta jag i. Jag vill ut. Ta bort dessa galler, låt oss friheten få! De är borta. Oj, jag gjorde det på sätt och vis. Nu går jag härifrån. Vänta, vart ska du gå? Vi måste hjälpa de andra. Du kan stanna hos monstren om du vill, men ja. Stratos, Skeletor och de andra är där inne. Vi ska ta hand om dem. Du
Han är rätt tuff, Battle Cat. Ja, men det är jag med! Jag har erövrat Eternia! Vi har erövrat, menar du? Får vi vara med på festen? Men at arms! Kila! Ta dem, mina dårar! Du står ensam mot oss, Skeletor. Idiot, trodde jag möter er ensam. Du måste besegra mitt husdjur först. Titta där! På monstrets rygg! Kan inte se någonting alls. Det är min magiska medaljong. Den måste hamna för monstret när han kommer upp ur träsket. Orko, vänta! Kom tillbaks! Kom igen nu! Måste få loss dig! Åh, jag önskar att du lossnade! Oj! Det fungerade! Orko! Vi uppehåller monstret medan du tänker ut en bra trollformel! Du fick mer än du kan tugga den här gången. Eller också gjorde du inte det. Orko, vänta! Lady Edwina! Oh, Orko, jag såg vad du gjorde. Du kan göra vad du vill med din trolldom. Ja, visst. Men just nu ska den användas för att rädda mina vänner. Vem bryr sig om dem? Önska oss bort från det här hemska stället. Jag kan inte göra det. Tänk på all rikedom vi kunde ha. Vi kunde vara rika och utan bekymmer. Och ja, jag skulle vara din bästa vän. Nej, mina vänner hade rätt. Du gillar inte mig. Du gillar bara det den här medaljongen kan göra. Åh, jag önskar att det här aldrig hade hänt. Orko, du var så modig som tog din magiska medaljong och räddade oss. Ledsen att du måste förlora din vackra amulett. Men vi tackar dig för vad du gjorde. Det var väl inget. Men du, Lady Edwina, har uppfört dig verkligt skamligt här. Ändrar du inte ditt fula, själviska sätt, är du inte längre välkommen här. Lady Edwina. Vi kom inte så bra överens, men jag vill ge dig den här för att du ska minnas mig. Åtminstone någon som uppskattar mig. Trodde Orko hade lärt sig att man inte kan köpa vänner? Jag tror faktiskt att det här var en läxa som Orko aldrig kommer att glömma. Hahaha.